Det här är helt sinnessjukt. Åh jävlar, du har under armen, du har under armen. Oh my god! Det är någon på dig, den följer efter dig, den följer efter dig. Åh jävlar! Oh shit! Jag hoppas att det händer någonting idag, för jag vill tro. Jag sitter här och håller om dig så här då. Gör det. Så jävla frontbakare, mysigt. Bro, vi kör full contact. Så. Full contact. Så kör man. Är du taggad inför spöken? Jag är så jävla taggad alltså. Det gör det. Jag kommer skita på mig. Jag har förberett, till och med tagit på mig en blöja. Va? En mansblöja? Nej, en dambinda. Nej men allvarligt, alltså kolla, jag vill tro på dem. Jag vill inte tro på dem. Alltså man kan inte förneka någonting om man hör någonting. Ja, men det är så här, varför vill du inte tro på någonting? Jag tror det är så jävla coolt alltså. Det är så jävla läskigt. Ja, det men, finns liksom. Alltså du, det är så här, okej, det kanske är läskigt, men fatta. Du, det är så här, fucking krafter. Ja men alltså, asballt. Om det finns spöken, då finns det ett liv efter det. Det kommer bli jävligt djup. Exakt. Det är deep shit alltså. Exakt, det är deep shit. All right, så idag ska vi utforska deep shit. Syns snart. Öppnar du taget? Oj, oj. Yo, oj. Ja, det blir inte kallt. Kan man öppna hela vägen eller? Ja. All right boys, I'm going in. Ja, det går bara så. I'm going in. Oh shit! Akta fågel! Fan vad kallt det var alltså, ja! Hejdå Vlad! Hejdå! Oh shit! Oh! Shit, det här är värsta adrenalinkicken. Gud vad man ska göra, det är 150. Gudda, alltså. Kör fortare. Nej, fuck det här! Där måste vi filma någon. Det är fan vad fint det var där borta. Ner i vika. Nej, fy fan vad fint det är. Ser ni det här? Den serien som vi håller på att göra nu, det här är ju spökjakten, men den episoden som vi gör nu är lite mer den pilot, speciell. Den pilot till en tv-kanal. Det är det. Så den kan ni kanske se på tv ifall vi gör ett bra jobb. Mm. Och det är då jag och Jocke som producerar. Och så har vi Riley. Riley som fotograf. Så vi har ett jävligt bra team för att få det här att lyckas över. Shit, vad kallt han! Ska vi slinga på honom? Ja, det ska vi göra. Hörru, fan fint det är alltså. Nu ska vi filma med dronen. Vi syns snart. Om täckningen försvinner, då kittar vad du tycker du gör. Ja, men om man ser så mycket med det, så det är ju så jävla fint. Ni kommer kunna se det sen på den färdiga episoden som kommer ut. Så på onsdag får ni se hela grejen. Ja, alltså, det kommer vara sick. Det här kommer bli sick videon då. Har du på båda? Ja, den ska inte ut för den där 17 där, men den måste vara färdig för den ska tänka sig via Vevo, du vet. Och då är det fem dagar. Oh, kör ni Vevo? Vevo! Hey, my boy going Vevo! Förresten, kolla in på det här. Visa strumporna. Alltså, joho! Hur gulliga strumpor. Kolla, alltså, är det verkligen all in strumpor verkligen? Ja, jag fick de här i julkalendern utav Jonna. Ja, men lägg av, alltså, jävla söta. Och Riley lånar de andra. Kolla Rileys. Har du aldrig tappat bort det? Det här är strumpor alltså, fattar ni? Det är så jävla nice. Tappar du bort drönaren eller? Ja, men vi har ju kaka, så det är ganska nice. Ja. Jo, men jag tror att vi är där borta någonstans. Där borta någonstans. Så finns de säkert. Är vi framme vid platsen nu? Nu kör vi. Okej. Okay. Våra bilar. Kör. Det är bra. Nu kör vi. Tjo mannen. Tjo. Det är bra. Tjena. Ja, det är bra. Hej. Tja. Linda. Vlad. Tjena. Okej. Okay. Och nu har han gjort isbana. Freeze. Okej, det här måste jag testa. Antingen dör jag nu eller så blir det nice. Vill du filma? Oh shit. Det var grymt att stå upp hela tiden i alla fall. Tack. Det där är kul, det där är nice. Nu ska vi rigga upp allting och så kör vi igång liksom. Vi kommer börja med att ställa upp allting i det här lilla huset där borta. Och sen där, i det huset, där händer det. Ikväll får vi se om någonting kommer hända eller inte. Jag hoppas att det gör det, fan jag vill se någonting. Ta mig hela vägen hit för att inte se någonting. What the fuck alltså. Mm-hmm. Var det fler klubbor? Mm-hmm. Fuck yeah! Fuck yeah! My boy! Här, så vi är inne i stugan. Jag visar runt lite snabbt bara så att ni får en känsla för vart vi kommer vara. Okej, det här är otroligt mysigt. Kom igen, alltså det kan man inte förneka. Det är så här, även om det finns spöke här så är det här väldigt, väldigt mysigt. Det är väldigt gammalt här. Kolla på det här liksom. Nej, jag pallar fan inte gå in där. Ni får ursäkta mig, men jag pallar fan inte gå in där. What the fuck är det där för rum? Jag tryckte på den så här och det var verkligen så här, inte att det kom liksom vind utan det var verkligen som tryckvåg nästan mot mig. Ja, jag skrämmer bara säkert upp mig själv. Du är inte ens seriös, bror, det är värsta grejen där. Nej, men jag kollade bara så att jag håller på att dö alltså. Hur jag satte i linser. Så jag kollar. Jag kommer fucka dig då, vet du det? Jag kommer fucka dig så hårt alltså. Ska du ligga med mig?
Snusk. Ja, nej. Snusk. Om jag får av Jonna. Ja. Oh, jävlar vad snabb hon var med att svara. Ja, du får ta, jag bryr mig inte. Snälla ta, jag är fan trött på det här. Ska jag få din sändare? Ja, absolut. Jag kommer visa runt lite mer sen, okej? Nu är det min tur att blaga. Nu är det hennes tur. Vi syns snart. Då fick vi igenom ett riktigt kraftigt skrik. Ja. Sen rörde sig kläderna, då var de på den här sidan. Då fladdrade kläderna till en gång. Så det var... riktigt häftigt. Jag får rys ner i det här rummet. Och här. Men så här Vlad ska sova i natt. Nej, du glömde det här, hörru. Jag kommer att känna, när du ligger så kommer jag bära ner det här så vaknar du här. Hur nej, inte. Ja. Oh, jävlar. Nej, fy fan. Alltså, nej, jag såg dig i spegeln. Du måste skämta. Nej, men jag allvar. Jag vill kolla där. Kolla där. Skärp er alltså. Ja, men jag såg hans ansikte i fucking spegeln. Ja, bara så att ni vet, det här är liksängen. Alltså, folk har kommit hit och dött i den här sängen. Och det finns ljus här. Men Jocke, kolla på det här. Mysigt, va? Sån här nattpyjamas. Dö-style. Riley kommer alltid och hjälper mig. Och bara, bro, you gotta have this, you gotta have this. Den här matchar liksom inte riktigt, så jag kände den här skulle matcha bättre. Den var najsare, ja. Jag måste stänga min lampa med. Du sånt, ja, men det är klart. Jag uppskattar det. Nu ska vi fixa klart där, så ja, vi syns snart. All right, vi har käkat, vi är typ klara nu. Vi har filmat lite i huset, så det är så här grejer här på G. Bra, så är det fortfarande igång. Det är rätt nice. Hallå, hur mår ni här uppe? Är ni redo? Alltså, jag har gått in i något... Jag finns liksom inte där. Okej, okay, hon är på chill mode. Vi är så här offline mode. Alex och jag, vi ska kolla runt lite här i huset. Så att ni får lite feeling. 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 100% feeling. Alltså, feel. What the fuck? It's a drone. It's a motherfucking drone. Holy shit, man. All right. Nej, men allvarligt. Okej, okay. Kolla. Just nu klockan typ 9 eller något sånt. Vänta, ska jag kolla hur mycket klockan är? Klockan är exakt 20:18. Okej, okej. 2019. 20 över 20 är det. Ja. Ja, 20 över 20. The shit börjar hända klockan 11. Så mellan 10 och 11 så börjar the shit hända. Kolla, vi har massa ljus här. Vad mysigt. Det är faktiskt väldigt mysigt. Ska du sova här uppe eller? Helst inte. Vi har madrass i andra byggnaden. Det är ljus, det är väldigt mysig stämning. Det är typ nice. Men samtidigt så är det så här. Vilka... Vilka är de här människorna? What the fuck liksom? What's up? Det här djuret, ja. Vad synd! Bro, alltså det är så här. Vad fan är det här? Så donuts and shit. Nej, men allvarligt, alltså. Nej, okej. Vågar du öppna här? Ja, det har jag. Det kan jag göra. I det här rummet så dog två barn. Två barn frös ihjäl av att en av deras pappa låste in där. Jag blev rädd. Blöd, Alex. De säger att här uppe på loften, där uppe, så kan man se barn kolla ner mot en. Stirra ner och säga förlåt. Det var inte meningen. Det var din skugga. På den här stolen så har man sett barn. Det här är real, det finns uppe på... vad heter de? Laxton. Man ser en liten unge sitta... i den här gungstolen och bara gunga där. Med svart hår, typ så här litet barn, alltså 3-4 år. Ja, i det här rummet sägs det att man har hört ljud komma från den här maskinen. Att den bara lät så här. Wow, what the fuck? Kolla, det är så gamla tidningar här från 1965. Hej brush, vad gamla saker. En gammal bläckpenna som de skrev man förr till. Har de stämpel till och med? Ja. Så alltså sån där har jag inte så skrivit man förut in. De är rätt nice skriva faktiskt. Titt ej här, ja, ömtåliga saker. Dude, alltså real talk, kolla hur skön den här verkar vara. Den ser as nice ut att sitta i. Ja, den låter lite. Ja, men fortfarande, den ser skön ut. Ja. Den ser riktigt mjuk ut. What the fuck, what the fuck. Okej, okay, jag skojar bara. Yo, ser ut som att look man... here. Ah, ja, vi sticker ner nu. Ja. Hey, hallå, var drönaren här inne? Det lät som att den var här inne alltså. Körde du in den i huset eller? Bro, det lät fett mycket. Vi är där uppe och vi bara, what the fuck händer? Ah, ja, vi ska fortsätta rigga allting och sen kör vi så... Ja. Wow! All right, det är en halvtimme kvar tills spökena kör igång. Så vi bara chilla här just nu. Lite eld, lite fireplace. Är du taggad på hela spökgrejen? Ja, jag ska bara... Ja, nej. Jag ska bara mysa lite nu. Och, ja... Jo! Ja, det gick sönder! Oh, what the fuck? Jag dör!
You fat ass bitch, man! Jag kan fixa det. Jo! Hela skiten gick sönder! Nej. Sveriges mest hemsökta ass. Oh god, jag fick det på film alltså. All right, nu kör vi igång. Nu är det satt. Kolla, vi har ljus tända. Vi har stämningen igång. Klockan är 11:30 just nu. Kolla, alla är samlade. Nu kör vi. Ska jag ta den andra eller? All right, vi har satt upp alla kameror nu så vi har övervakning i hela huset. Kolla hur det ser ut, det är fucking crazy. Vi har kamera 1 på övervåningen. Vi har kamera 2 vid liksbädden. Nej, förlåt. Vi har kamera 3 i rummet där man hör att maskiner fungerar. Sån här skrivmaskin. Det här är... Lyssna här. What the fuck? Värmen bara slutar fungera. What? Såg du? Är du taggad? Nej, jag är kissnödig. Men vi går och kissar och sen kör vi. Får vi se det som att jag värsta påsen under ögonen. What the fuck? Wow. Oh, jävlar! Som Hitler, här är det stark. Ja, men kolla, om du kollar. Nej, det är som Super Mario. Ja, faktiskt, det är Luigi. Hello! Hello, it is a me. Oh, Mario! It is a me. Du har fan också mörs. Fast jag har mörs for real. Okay. Du har bara sån här fake mörs. Du är ju fan måla. Vadå måla? Du målar dig för bloggen. Herregud. Sluta, jag måste se man ut. Jag försöker bli mottagen nu. Du vill säga att jag försöker verkligen så här slappna av och så här. Kom fram. Så här, jag vill känna saker, jag vill se saker. Det sjukaste är att vi har en grej där inne i rummet som är en magnetgrej. Och den kände av att någonting finns i rummet. Det finns någonting här och vi ska ta reda på vad som finns här. All right, ja, nu är vi tillbaka. Alltså, holy shit, dude. Real talk. Är det sjukaste har varit med? Jag skojar inte, ni kommer få se det. Hallå, Jonna. Hur sjukt var det? Alltså, sjukt, men kul. Alltså, det var intressant. Man är inte rädd efterhand, utan det är så här. Man är rädd just när de var omringade av typ och var... överallt, då blir man det. Nu ska jag sitta här och må bra, så vi hörs snart. Fuck alltså, yo. Fuck. Good time, spidey fireplace. Reading my core. It's really shock, I like it that way. It's gonna be fucking hot. Good time, spidey fireplace. Du vet att jag hatar lök. Ja, gör du. Kolla på det här. Rostad lök. Oh my god, får se hur mycket rostad lök du har. Lite lök. En rostad lök. Nej. Kolla här. Ja, bara 10 rostade lökar. 10 snära rostade lökar. Det är progress. Alright, nu ska vi gå en sista gång. Den här gången har vi gjort en Ouija board som vi kommer liksom försöka ta kontakt. Bro, spöken har försökt suga. Nej, men alltså dude, vi ska ha en Ouija board den här gången. Vi gjorde en sån här bräda. Och då ska vi försöka fråga de som bor i huset om ifall de vill ta kontakt med oss. Och vi hoppas på att de vill det. Fast samtidigt som vi inte gör det, så jag vet inte. Nej, nu går vi upp och krossar dem. All right, nu går vi tillbaka in i huset. Alltså nu jävlar det. Den här får ni hänga med på och se vad som händer. Let's go. Det är det här rummet som har varit mest aktivitet i. Ja, alltså ni kommer kunna se det i stora videon sen. Det här är helt insane. Den här grejen som håller koll på aktivitet, den gick helt bananas. Alltså den gick all in verkligen. Den bara så här full pot. Så det är exakt här vi kommer köra. Alltså, han är här nu. Så här. Kolla på det här. Så här är helt sinnessjukt. Så här är det när man håller det vid datorn typ. Så ja. Det är så jävla stört. Det här är helt sinnessjukt. Den sitter uppe på pianot. Nej, den är på sidan. Den beskriver den. Den beskriver den. Nej, andra sidan. Nej, vänta, vem är det som syns här? Den sidan. Åh, jävlar, du har den armen. Oh my god! Det är någon på dig. Den följer efter dig. Åh, jävlar. Fråga om den kan ta i din hand. Nej. Jo. Kan du ta i hennes hand? Vad är det här? Jag blir helt tårig. Ja, den är på dig alltså. Ja, den är. Den tar i din hand. Vänta, jag går och ställer mig också där. Får se om det kommer. Fy fan. Måste det är helt sjuka grejer som händer. Fucking hell alltså. Jävlar, jag fick världens. Ja, jag kände samma sak, att det var som en jävla vägg alltså. Och vind går varm, den är röd. Fuck. Kliv in. Oh shit. Jocke, kliv in. Fucking helvete alltså. Gå in. Dörren har öppnats här bakom också, nu ser jag på den andra sidan att den inte står så där inne. Helvete. Så var den inte förut. Nej, det var inte så.